Varje gång du lyssnar på en låt på Spotify så genereras data. Ni vet, vi kan ju se det i Spotifys gränssnitt att en låt har haft så här många streams. Det genereras också data varje gång du sparar undan ett album eller du bygger en egen spellista. Det genereras data baserat på vad du väljer att spara offline och, och sådär. Data baserat på vilka artister du väljer att följa och, och Alltså det här är en massiv datamaskin. Och de allra flesta Spotify-konto, snart alla skulle jag säga, är dessutom hopkopplade med Facebook. Vilket betyder att Spotify har tillgång till, inte bara ditt beteende på deras plattform utan också vad som händer hos Facebook och tillgång till din demografi. Hur gammal du är, vilken könsidentitet du har, var du bor någonstans, hur många vänner du har, vilken musik dina vänner lyssnar på, kan de ju lätt liksom så. Ni fattar, det här är en massiv datamaskin. Och den datan använder ju Spotify internt för att skapa en massa funktioner. För att föreslå nya låtar till dig och bygga anpassade spellistor eller den här fantastiska funktionen som vi fick innan. Den här throwback-varianten där vi kunde liksom få presenterat för oss den musiken som förmodligen betyder någonting för oss när vi var unga, långt innan Spotify fanns. Ja men ni vet så. Den här datan använder inte bara Spotify internt utan man låter också artisterna få tillgång till det. Det har länge funnits någonting som heter Spotifys artist dashboard där artisterna som har publicerat musik på, på Spotify har kunnat sitta i en, i en webbtjänst och gräva i datat och se vad lyssnar mina fans på? Vilka av mina låtar är mest populära? Eh, vad lyssnar de också på? Och, och hur gamla är mina fans? Och, ja ni vet all den här demografin. Inte all men mycket av den här datan som som Spotify har tillgång till internt, har man också låtit artisterna få tillgång till. Och Det är ju intressant i sig för det skapar ju helt nya möjligheter för artisterna att, att utvecklas baserat på det de ser i datat. Att, att välja vilken riktning, vilken artistisk riktning de ska gå i baserat på vad deras fans också lyssnar på. Ja men ni fattar så. Men det som har hänt nu och, och anledningen till att jag pratar om detta just idag, det är att, att Spotify nu släpper en app också som heter Spotify for Artists. Och, och Det har alltså varit ett massivt tryck ifrån artisterna, ifrån musikerna, att Spotify ska släppa det här datat i ett appformat också. Och i den här appen så kan man göra i stort sett allting som du kan göra i webbtjänsten. Plus att du kan titta på realtidsdata. Alltså när en artist släpper ett nytt album eller en, en ny samling låtar så kan man under en vecka från det släppet, alltså den närmaste veckan från släppet, så kan man titta på realtidsdata. Alltså hur många lyssnar på den här låten just nu och få fram grafer i realtid och så vidare. Och Jag kan tänka mig att det där är lite grann som knark för en musiker. Att, liksom, att, att i, i realtid kunna följa, hur tas mitt material emot, vem lyssnar på det, hur länge lyssnar de på det? Hur många gånger lyssnar de om på de här låtarna och så? Och också naturligtvis kunna sätta in marknadsföringsåtgärder om det inte lyfter på det viset som man hade tänkt att det skulle göra. Eller om det inte går hem i de segmenten där man hade tänkt sig att det skulle gå hem. Och vilka, vilka radiostationer ska jag försöka bli spelad i för att nå de som jag tänkte, ja ah, ni fattar så här, vilka poddar ska jag vara med Och det här är det här, är, det här är jäkligt spännande tycker jag, ur just det här tillgänglighetsperspektivet. Och, och jag förstår ju att artisterna har drivit på i den här riktningen. För vi vill ju ha all information i fickan idag. Jag följer ju en del webbsajter åt kunders räkning och sådär. Och det är ju klart att jag vill ha Google Analytics i, i mobiltelefonen. Att jag har den appen så att jag inte behöver sitta vid datorn. Och det är ju så bekvämt när jag ska göra mitt tunga grävjobb, att sitta vid datorn. Men om jag bara vill se i realtid hur många som just nu är inne på den här kampanjsidan så är det ju klart att jag vill ha det i telefonen. Det är samma sak med, med AdWords och med, med Facebook-annonser och sådär. Det är ju klart att jag vill ha tillgång till den informationen direkt i, i mobiltelefonen. Och jag, jag tror att vi kanske inte, jag tror att vi kanske inte riktigt i alla läge förstår hur viktigt det är med den här tillgången och, och hur kravbilden ser ut idag. För att många företag tror ju fortfarande så att ja men mina kunder benchmarkar och mäter mig mot, mot mina konkurrenter inom samma segment. Men det är inte alls sant. Utan dina kunder idag de mäter dig och, och, och försöker avgöra hur bra du är jämfört med allt annat de upplever. Så att om, om jag till exempel då har, om jag är en artist och, och jag har haft tillgång till eh, Google Analytics i mobiltelefonen, Google AdWords i mobiltelefonen och en massa andra tjänster i mobiltelefonen så har det ju skapat en förväntansbild på mig. Att, att när Spotify då har, har en, en datatjänst som jag kommer åt i datorn så är det fullständigt självklart att den ska finnas i mobiltelefonen också. Det hjälper liksom inte att den, att den är en bättre webbtjänst än, än vad, vad du har på Pandora eller vad du har på på, eh, på någon av de andra musiktjänsterna. Utan jag mäts liksom mot, ja men ni fattar. Jag blev, nu blev jag svamlig på slutet här men det är för att jag tänker samtidigt som jag pratar. För det här är superintressant och någonting som vi inte tänker tillräckligt mycket på.